Du, jag kommer köra en liten testsalva här nu på saltsten så att du håller utkik. Pass på. Ja, så där, det är grönt ljus nu, så att vill du gå och pissa eller slå en skit så är det bara göra det. Det är grönt ljus på gården och repa. Ja, Leif, vi har suttit där i 5 timmar nu, så att ja, jag tror inte det kommer komma några djur. Om den var på väg hit så är de på väg ifrån efter din lilla skjutövning, så jag ger mig. Jag drar till Thomas. Klart slut.